Jag blev ju varnad, så självklart borde jag ha förstått att det var på väg. Ingen trodde att ett förhållande med en så pass självständig individ skulle funka. Che mi riporta un poco del passato. Och jag antar att de hade rätt. Förblindad av kärlek kastade jag mig ut i den hårt trafikerade romansens väg, hoppfull om att kärleken skulle segra. Men det är aldrig ensidigt, och trots mina tappade försök så lämnade hon mig. Min enda kärlek. Adesso che fra noi non c'è più nulla. Jag tror att det handlar om mer än bara om vad jag kunde erbjuda henne. Kanske kom hon tillbaka bara för mig. Bara för den jag är. Men jag var naiv. Oskuldsfull, antar jag. Hon ville bara bli kliad bakom öronen för att höra att hon var älskad. För att sen kunna smita ut igen i gott samvete. Jag öppnade mitt hjärta, mitt hem, min plånbok för hennes behov. Allt för att få hennes uppmärksamhet. Vad gjorde jag för fel? Älskade jag henne inte nog? El mio amore! E pensateci! Ce l'aveva! Per sempre! Upp, upp, upp! Min klient vill inte att du rör vid henne. Nu är det så här. Vi är här för att ta allt som är hennes och lite till. Och allt som du vann på lottet häromdagen. Grabbar, se fram lastbilen! Kom igen nu, grabbar. You say beautiful.